Så där. Jag ska beräkna arean på den här tomten. Och så sen Om jag vet arean på tomten så kan jag beräkna tomtens pris. Och Markpriset är 850 kronor per kvadratmeter. Det första jag gör det är att jag ritar diagonalen här. I den här figuren. För då får jag två stycken figurer. Och Jag vet ju också det och det är skrivet i uppgiften att den här vinkeln där nere är 90 grader. Så jag vet att vi kan skriva så här A tot, den totala arean, är ju lika med den här arean som vi kallar för A1 och den där arean som vi kan kalla för A2. Alltså a1 gånger, eller förlåt, A1 plus A2. Så, Det är ju den totala arian. Så. så Pythagoras sats kan jag ta och bestämma den där längden. Och Vet jag den längden så kan jag använda cosinsatsen för att bestämma den här vinkeln. här. Vi kan kalla den vinkeln stora C. Och Vet jag den här vinkeln så kan jag använda areasatsen här för att bestämma arean på den där. Och Arean på A2 det är ju bara arean för en triangel. Så Vi kan ju börja med att räkna ut A2. Det är samma som basen som är 40 multiplicerat med 30 genom 2. Sådär. 40 gånger 30 delat med 2. som är 600. 600 meter kvadrat. För enheten här är en meter. Så då vet jag den arean. Sen så tittar vi på Pythagoras sats. Som säger det att då får den där sidan vara lilla c. Som säger det att lilla c i kvadrat är lika med 30 i kvadrat plus 40 i kvadrat. Så c i kvadrat är lika med 30 i kvadrat plus 40 i kvadrat 2500. Alltså så måste c vara lika med 50. Va? Yes. Så det där kan vi skriva som 50. Så där. Sedan har jag då kursinsatsen. Så C i kvadrat som är 2500 är lika med 45 i kvadrat plus 25 i kvadrat minus 2 gånger 45 gånger 25. 45 gånger, 25 gånger COS för stora vinkeln C. Subtrahera 45 i kvadrat och 25 i kvadrat så får jag 2500 minus 45 i kvadrat minus 25 i kvadrat det är lika med 2 gånger 45 gånger 25 det är det samma som 40 minus 45 minus 45 gånger 50 gånger cos c sådär Multiplicerade 2,25 där. 2,25. Det där kan jag räkna ut. 2500 minus 45 i kvadrat. Minus 25 i kvadrat. Sådär. Och det där blir minus 150. Sådär. Minus 45 gånger 50. Det är 2250 så det här är lika med minus 2250 cos C. Så cos C är då lika med kvoten av minus 150 delat med minus 2250 så där. Så cos C är lika med 150 genom 2250. Och så tar vi cosinvers på det här, så då får jag vad stora C är. Sådär. Så. 86,177. Så C är ungefär lika med 86,177 grader. Så den här arean 2. Då tar vi areasatsen. Så säger den... Area 2 visste jag redan. Det var area 1 jag ska räkna. Sådär. Då har vi 25 gånger 45. Gånger sinus för den mellanliggande vinkeln här som jag har beräknat till 86,177. Sådär. Genom 2. A1 är ungefär lika med då 25 gånger 45 gånger sinus 86,177 delat med 2. 561 meter kvadrat så A tot är lika med då A1 plus A2 som är då 600 plus 561. så får jag det till 1100 meter kvadrat och så sen ska jag slå tomtpriset då. Blir då 850 Multiplicerat med det här 1161 850 Multiplicerat med 1161 Sådär så får jag nu ska vi se 986 000. Jag ska se 986 850. Som är ungefär lika med och nu ska jag ha två stycken värdesiffror. Eftersom jag har två där, två där, två där, två där. Och då blir det här 990 000 kronor. Så svar. Tomtens pris. Här. Och då ska vi bara se så att vi får eh, rätt här då, 990 000 kronor. Sådär.